som Filip Åsvärd Kock, nummer 9, Jakob Fjärdet. Sveriges nummer 8, Linus Andersson, som utvisas 2 minuter för holding, tiden 5.04. Sweden number 29 was the Sundqvist 2-minute penalty for a free kick. Time 38 seconds. This is number 29.
Det är så strömmen av det som är kring. Det är den här.